Hej allesammans, mitt namn är Mattias. Vänta lite. Okej. Den här musiken är bara så jävla förtrollande. Men, hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin. Eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Mr. President. Oj. Det var många ord på kort stund. Många av er tyckte verkligen om den här lilla videon. Förra videon som jag gjorde på Mr. President. Så jag tänkte, varför fortsätter vi inte spela Mr. President? Det var ju ganska roligt spel. Ni tyckte det var kul, jag tyckte det var kul, alla tyckte det var kul. Så nu fortsätter vi. Woo! Okej, så jag har hört att man kan klicka på den här gubben här. Vad gör den? Vad är, händer? Vad är det här? Vänta, va? Land on... Vänta, vad fan är det här? Rump brukade vara en karaktär i professionell wrestling. Nu vill han återuppleva hans glory days och behöver din hjälp för att känna sig levande igen. För att fortsätta så måste du göra ett... armbågshopp eller en huvudknock på Rump. Hur gör jag där då? Där var en miss. Okej, kan jag hoppa härifrån då? Nu har jag det. Okej, jag måste bara sikta lite. Kom igen och kör! Nej, fan, jag ramlade ut. Okej. Nej, men här ska jag inte vara. Aj, yeah. Rikta mig mot och så. Nu så. Nej, så nära. Yeah! Så jävla bra! Okej, ska vi köra det här nu? Och jävla vad glad den här killen är. Jävlar! Du, det är lite läskigt att du står och ler så där. Och den här killen, han bara... Ta den här. Åh, vad svårt att träffa. Fan. Där. Ja. Yeah. Aj. Vad högt det var. Okej, vad fan är det här nu då? En jävla uppförsbacke. Titta hur de står och spänner sig. Nu jävlar ska du få se Rump. Nej, så nära. Rump. Yeah, åh, vilken touchdown. Nej, men hallå. Fick jag honom inte? Där, ja. Okej, nu har vi klarat den där lilla grejen. Och så kan man fortsätta här. Okej, vi kan fortsätta med det där sen. Nu vill jag fortsätta med the main story. Kan man säga att det är en story? Ah, jag vet inte fan. Okej. Här har vi någonting. Någon är ute efter att döda Ronald Rump. Men vi ska döda. Och vad är det här? Fan, hinder och grejer. Wow. Jävlar, Donkey Kong är jag. Rump, jag räddar dig. Nej, men vad fan. Okej, vi kanske ska springa här. Nej, fan. Alltså, de där små. Fan, de är små hindren. Alltså, fan. Det kan du inte gå så här. Det är så här högt och du ramlar. Okej, nu måste vi vara snabba. Vi måste vara snabba. Rump behöver mig. Snabbare. Men vad fan. Zigzag, slalom, fan. BM i slalom 2016. Fan. Han svänger höger. Och svänger vänster igen. Och nu höger. Och nu hoppar han. Och nu springer han. Och han räddar. Fuck i helvete. Så nära. Rump, jag kommer för att rädda dig. Lugn, Rump. Jag ska rädda dig. Håll ut. Jag kommer här. Vad fan, jag gick ner i spagat istället. Det är lugnt, va? Du överlever, du klarar dig själv. Eller? Rump? Inte? Nej? Okej. Okay. Alltså de här jävla Donkey Kong-tunnorna, fan. De kan ju dra åt helvete. Fan. Det här var ju Vajdrish alltså. Vajdrish, I tells you. Och hoppa, och spring, och spring, och rädda honom. Ja, jajamän. Rump är räddad. Jag räddar dagen. Okej, vad har vi här? Han står där. Hur fan tar vi upp dig? Hur ska jag göra det här? Ska jag typ hoppa på den här eller? Ja, jag kunde rädda honom så. Du, och världens jävla ninja är det. Han ser ju läskig ut som fan. Det är därför jag gör min nervösa dans här. Det är min nervösa dans. Jag är rädd för den här killen. Varför skjuter han inte bara ett skott till och dödar Rump?
Ja, vi klarar i alla fall nästa scen. Var är du, Rump? Rump, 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 Rump. Där är du, Rump. Jag räddar dig. Jag vet, va? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? En stort jävla tacoskal. Två stora tacoskal från himlen, ja. Ja. Okej, Rump, jag ska rädda dig från taco. Det är stark sås, det är stark sås. Fan. Fan, nej, Rump. Han dog av guacamolen. Eller, ja, Rump, jag kommer för att rädda dig. Kommer för att rädda dig, Rump. Där, så, nu kan du inte bli krossad av tacoskalen. Allt är lugnt. Nej, men, vad fan gjorde du? Han halkade i såsen. Det var inte mitt fel. Okej, så jag måste vänta till rätt tillfälle att rädda honom. Håll koll på skuggan. Nu! Akta dig, Rump. Akta dig för andra tacoskalet. Rump. Oh. Nej! Fan! Där ja! Nej, akta dig nu! Akta dig nu! Ja, men vad fan! Okej, jag kan vänta. Nej, men... Oh. Okej, jag lägger mig väl här nere och tar en liten tupplur istället då. Vad fan! Rump, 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 Rump. Rump! Sådär, okej, vi har räddat honom där nu. Åh oh, nej, vi är här uppe och han är där nere. Sen! Okej, jag räddar dig, Rump. Jag räddar dig, Rump. Ja! Lever! Ja! Jag stoppar den med min egna kropp! Vad, Rump, ställ dig upp då. Yeah! Jag räddade... Rump! Rump! Jag räddade dig, det är vi bästa vänner nu. Okej, okay, hej! Nej! Nej! Åh, herregud! Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Jag har ju för fan inte stage-divat en enda gång det här avsnittet! Stage dive! Wow! Och där hamnar bredvid den riktigt, riktigt glada killen. Oh nej, vad är det här? Nej, inte frontflip. Vad i helvete? Jag såg någonting om frontflip. Och jag kan göra frontflip! Jag är för fan värsta parkourmästaren och Rump ledsen, men jag ska göra det här. Står och göra lite frontflips. Åh, herregud, vad coolt. Jävlar, vad coolt. Fan, vad coolt. Okej, nu ska vi hoppa över frontflip. Yes, ah fuck, ah fuck, shit, fuck, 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 shit, fuck, fuck. Måste tajma frontflippen, där, fan. Nej, okej, okay, nej, det var ingen frontflip. Frontflip, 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 nej, frontflip, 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 frontflip. Wow, jävlar vilken frontflip. Nej, jag kommer dö, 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 jag kommer dö. Stage frontflip dive, yeah. Vilken grej! Nu jävlar, frontflip! Och frontflip! Och frontflip! Och frontflip! Och frontflip! Och spring! Rädda Rump! Rädda Rump! Yeah. Ja! Fy fan vad snyggt! Fy fan vad snyggt! Fy fan vad snyggt, Rump! Jävlar vad vi är bra! Jävlar vad vi är bra! Och frontflip! Stage time! Yeah! Fan vad bra! Nästa kapitel? Ja! Okej. Nu kör vi nästa kapitel. Huh. Det där var bra. Det där var bra. Vad kan Rump ha hamnat i för situation nu? Oh nej. Vad är det här? Vad är det här? What the fuck? Vi är i någon... Vi är... Wow! Okej. Okay. Ah, vad var det där? Ah, det är som någon jump-grej. Jag fattar. Man ska hoppa på dem för att komma upp. Okej, okay, vi ska hoppa på den där. Okej, vi ska göra frontflip på den här. Sådär, ja. Sådär. Åh, fan. Åh, hej! Där, vilken rädd... Men jag räddade dig, Rump! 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 Du ska bli räddad, inte dö! Nej, men Rump, du ska ju räddad, inte dö! Rump, här är du. Här är jag. Fuck, fuck. Fuck, shit, fuck. Ja, ja! Rump, jag räddar dig! Du lever på grund av mig, Rump! Rump, love me! Love me! Stage dive! Okej, var är vi nu? Var är vi nu? Var är vi nu? Ah, okej, vi är döda. Rump, var är du? Rump? Rump? Vad fan hoppar du ner i elden för? Vad gör du? Varför glider jag för? Och vad händer? Huh. Yes! Vilken grej! Fuck, nej! Shit! Fuck! Fan, nej! Fuck! Okej, jag har det. Frontflip. Hoppa. Skjut. Nej, så nära! Vi måste bara träffa också. Den lilla detaljen. Frontflip. Hoppa. Räddade jag honom? Jag sitter fast i väggen. Ja! Okej, var är du, Rump?
Vad? Nej, varför går du där för? Vänta, what the fuck? Varför hamnar du i nudlar för? Vad är det här? Rump, jag räddar dig i luften. Jag räddar dig i luften. Där ja! Fuck yeah! Åh! Och det var slut där! Okej! Okay. Fan vad nice! Fan, jag tycker det här spelet är jävligt kul faktiskt. Det är så jävla konstigt men ändå roligt. Men, där var det tyvärr alltid det var tyvärr alltid som jag hade för Mr. President idag. Om du gillar videon och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så, hörs för nästa video. Ha det bra och hej!